Det blir så här. Den är jättegammal den här. Mm. Är det den där? Där är kameran. Där har jag en. Och här har den. En där. Här. Jag har vinkat till alla tre. Ja, den där lilla svarta är inte på. Okej. Okay. Nu ska ni göra så här. Så det blir någon ljud. Jag måste gå och hämta en sak så jag kan se vilka rekord det är. För jag glömmer att ta bort dem. Gör det. Jag hade kunnat ta med min gitarr ner. Det glömde jag. Ja, men titta den då. Den är ju fin, svart och fin. Jag tror inte den är ständ. Ja, men det kan vi göra. Den, så. Stämmer den då? Ska jag göra det? Ja. Det var så dåligt stämmer.
vovorna. Ja. Ja, vad ska det vara där då? Ja, det kanske du kan lista ut ett innan du ska spela. Va? Jag ska gå på ta plats på. Gör det. Jag vet att du sover, känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag, men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge jag kan inte ens gå. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och inom skinligt grå blir jag utan dina andetag. Min klocka har stannat under dina ögonlock. Fladdrar drömmarna förbi inuti. Är du fjäder lätt och vid? Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och genom skinligt grå blir jag utan dina andetag. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och färglös som en tår blir jag utan dina andetag. Thank you.
på någon jag kan. Du säger att kärleken aldrig var till för dig, att du aldrig känt vinden högt över trädtoppen, ser att den delar sig vid kinden och blir hel igen bakom dig, och varje mun är trasigt, du räknar allt sorgligt. Hoppsan. Du säger att kärleken aldrig gått till för dig, att du aldrig känt vinden högt upp. So I stop for a minute and be by your side. Hold back the river, hold back. Do, do, do. Men vilken ska du sitta i? Jag sitter här. Usch, vad tjock jag var. Nej. Oj. Vilken är det då? Det är en midsommarnattsdröm. Eller kom igen, Lena. Vi kom igen, Lena. Kan du väl ackorden till, eller? Mm. Vi kör kom igen, Lena då. För som den stämde då? Göran stämde min. Ja, men de ska ju vara stämda. Aldrig mer om ursäkt för sånt.
glömde sätta på. Gör det nu då. Ja, men kan vi börja om? Ja. Jag sätter på den. Ja, men det går lite för snabbt, vänta. Visst är den bra, den där appen? Ja. Den är helt, det är tack vare den jag har börjat spela så mycket, kan jag säga. Okej, 1, 2, 3. För snabbt och nästan för långsamt. Jaha. Men sänk lite då. Sänk lite. Ja, för då tar vi bara saktare. Paus. Okej, 1, 2, 3. Utan dina andetag istället, den är bättre. Alltså jag fattar inte, jag kunde den jättebra förut. Ja, men du är skitduktig. Det låter jättebra. Jag vill inte nu. Kan man inte öppna några fönster, det är så varmt. Sluta drömma om det ju var.
den här då? Vad är det här? Jag vet om den andra tar det, Kent. Eller hallå, vilka låtar har vi tränat på egentligen när vi har haft gitarrskola? Det här är inte så många. Nej, vi kör så många. Vad börjar den i då? Den börjar i emo. E, G, E, C, D och sen börjar de så. Det börjar så här. Vad var det efter C? Det, efter C börjar de. Nej, efter C är det D och sen börjar de. Nej, jag vill inte fixa mig. Jo, det behöver jag. Herregud, jag behöver fixa saker här. Vad snygg ändå. Hoppsan. Min klocka har stannat under dina ögonlock. Fladdrar drömmarna förbi inuti. Är du fjäderlätt och vit och utan ett ljud. Mitt hjärta i din hehehe.